stör mig för det blåser ganska mycket. Det är så synd för att när vi kom till Korong, alltså första ön som ni fick se i vloggen, så hade vi så vindstilla och hotellägaren sa det också. Hon bara, gud ni har så tur för att det brukar alltid vara så vindigt under december, januari. Men det är så vindstilla. Och sista dagen så började det blåsa lite mer. Och nu har vi då åkt vidare till Korong San Loem, som är liksom en liten ö som också tillhör Korong antar jag. Och nu har vi haft några dagar här. Också jättemysig ö, men jag föredrar verkligen den andra ön. Dels så är det så smutsigt här, vänta jag ska visa. Alltså folk är så dåliga på, det är liksom, jag vet, alltså det är på grund av att det blåser, men jag tycker fortfarande det är sjukt att det ligger liksom massa plast, nudelsoppor och det är vattenflaskor. Alltså hur kan folk inte slänga det i soptunnor? Det är helt sinnessjukt. För jag tycker också att det borde ju vara turisterna som går runt och slänger. Och det är väl, och jag tycker att det är lokalbefolkningen, för turisterna har väl koll på att man inte slänger saker. Ja, det är inte turisterna. Nej, men det känns helt sjukt. För att ja, det är i alla fall väldigt skräpigt. Och jag fattar att det är på grund av blåsten, eller vinden. Men fortfarande kritvit sand och sol. Vi har haft lite blåsigt så att vi har varit lite besvikna, men vi gör det bästa av situationen. Sen var vi lite besvikna på vårt hotell också. För det här är ändå det dyraste hotellet vi bor på under hela vår resa. Och vi har typ fått sämst service. Alltså det har varit kall mat på frukosten. Nu, alltså jag vet att ni hatar när jag klagar, men ibland, man måste faktiskt få klaga lite. Speciellt när det är att man betalar så mycket pengar. Då är det så här, då kan man ju hellre betala mindre pengar och bo bättre då. Eller alltså ja, ni fattar. Vad har varit med hjärtat? Kall mat på frukosten. Just det, inga beachhanddukar de 2 första dagarna. Så hade de inga handdukar till hotellgästerna och alla solsängar var helt upptagna. Så att de har typ bara 20, vad var det vi räknade på? 22 solsängar och jag tror att de har typ så här minst 30 rum. Vilket betyder att så här, det är inte ens hälften, för att det bor ju förmodligen 2 i varje rum. Nej, det är helt sinnessjukt, jag fattar inte hur de tänker. Tänker de att man ska då utan handduk, för att man får inga handdukar heller, bara gå och lägga sig på typ poolkanten, eller vad är liksom tanken? Man låter så bortskämd, men ni fattar vad jag menar. När man ändå betalar mycket pengar för att bo där, då vill man kunna utnyttja deras facilities liksom. Men nu är vi i alla fall på väg för att utforska ön lite. Alexander och Hanna är ju på samma ö som oss, så att vi har liksom åkt vidare. Pappa och Freja och hans pappas fru och hennes brorsa och det gänget åkte tillbaka till Phnom Penh. Och sen så har jag, Jonas, min bror och hans fru, höll jag på att säga, följt med oss, och vi är då på San Loem. Gud vad jag är dålig på att förklara. Babblar på. Vi ska i alla fall hyrt moppe idag, så att ni får hänga med på lite äventyr. Nästan alla hotell var ju liksom fullbokade när vi väl bokade. Så jag och Jonas lyckades få det sista rummet på det hotellet vi bor på. Och här bor Alexander och Hanna. Så mysiga så här beach bungalows. Så kolla, det här är deras utsikt. Jävligt trevligt, jävligt trevligt. Så att jag skulle säga att vårt hotell är liksom lite alltså finare, lyxigare med pool och sånt. Men de har ju mycket drömmigare, alltså att deras rum ligger precis på stranden. Vårt ligger liksom uppe typ i djungeln, eller om man ska kalla det djungeln. Nej, men man behöver gå bakom hotellet i typ, vad kan det vara, 400 meter typ. Så att det är asnice, vi bor ändå, om man går här på stranden, vad kan det vara, 200 meter mellan oss. Så att vi har liksom käkat lunch och middag varje kväll ändå. Och nu har vi mött upp dem för att på lite äventyr. Roliga vägar här. Fy fan, det här är hemskt. Och nej, det här är ju typ 45 vi fick inga hjälmar. Och det tycker jag är jättejobbigt. För att jag vill ju verkligen åka med hjälm. Men, vi åker jätteförsiktigt. Vi rullar fram som en cykel nu. Men jag funderar på om jag ska hoppa av och gå, för den här backen känns helt sjukt. Ser ni apan på vägen? Fan, man ser inte apan. Åh, du! Jävlar vad stor han är. Åh, fy fan. Jag är ledsen. Här är för övrigt vårt boende.
vårt boende, vårt hotellrum. Jag kan visa det lite senare när vi kommer hem, eller imorgon bitti. Jag glömde filma idag. Ni såg att vi var på lite äventyr. Och sen åkte vi tillbaka till stranden, käkade lunch, bara legat och chillat, somnade i solstolen. Alltså det är ju det trevligaste med semester. Och nu är klockan 16:11 och vi ska till Mopparna igen. För nu ska vi åka till Lazy Beach där man kan se solnedgången. Och ni får givetvis hänga med, säger jag nu. Och så glömmer jag säkert att filma. Ja, i alla fall en otrolig klänning från Twist and Tango, min stiliga man. Vi har ju också fått ett så roligt internskämt som aldrig blir, alltså internskämt är ju verkligen bara roliga för de som är i det. Men det första kvällen vi var här så satt vi på ett hostel som heter Wonder, som tydligen finns liksom lite överallt. De skulle ha liksom väldigt bra mat, så att vi satt och spelade kort och drack lite i solnedgången. Det kommer en kille med sitt entourage som är så hjärtat, du måste hjälpa att berätta. Han är så full. Alltså är han full redan från början eller är det bara att han... Alltså jag och Alexander möter ju honom. Alltså klockan är typ 17:30 och han vinglar med sitt whiskyglas. Fick ju ren whisky liksom innan solen gått ner. Och han bråkar med en tjej som liksom springer ut på stranden. Man ser att det är så här, det är typ som att hon fått reda på att han varit otrogen eller någonting. Ja, hon typ gråter och bara och han bara alltså så här jättedouche. Man skrek ju på engelska. Lisa! Elisa! Not that bad, come back! Han kunde typ inte stå upp liksom. Alltså det var så jävla roligt så vi bara oh my god vilken jävla douche. Och det roligaste av allt är ju, jag ska se om jag kan klippa in en video på honom. Ja, det som hände sen, jag kan ju också berätta. Ja, men först bara anledningen till varför vi kallar honom vi kallar ju honom då för Kroken. Ja. Och det är för att han har, alltså vi trodde att det var på fyllan han hade den här hållningen. Men alltså han går, kan du visa? Alltså det där är liksom inte ens hälften av hur illa det är. Nej, alltså han är så framskjutna axlar. Och ni vet alltså så här, när vissa killar så här, riktiga players douchebags på fyllan bara vad fan. Så vi trodde ju det var liksom hans hållning på fyllan. Men sen har vi sett honom dagen efter och han är ju så. Ja. Så att det är typ synd om honom. Alltså hans rygg går liksom helt som ett C. Ja, det ser ut som en sån här trollkarl som hoppar ur sitt huvud när de liksom ska se ut som att de tappar huvudet. Så har han hela tiden. Ja, exakt sådär. Kroken. Och han är så en jävla karaktär. Så att vi kallar honom Kroken. Och nu vet ju vi och min bror och hans fästman bor ju på ett annat hotell. Så att nu har vi liksom sett Kroken då åka mellan oss. Du berättar ju absolut inte allt. Nej, jag vet, jag kommer till det, jag hoppar lite. Men jag ska bara säga det att vi, så att det är liksom internskämtet hela tiden att vi bara oh no, Kroken är på ingång, håll utkik. Och då snappar de. Ja, då snappar de när de bränner förbi. Se upp, Kroken kommer upp till er nu, akta. Akta er för Kroken. Ja, men han spårade ju då, vi tänkte ju att han inte kunde bli liksom värre efter att han hade duschat mot den här tjejen, fått henne att börja gråta och sånt där. Tiden går. Han börjar bråka med personalen där uppe, det står och skriks. Och sen händer ingenting. Och sen går han ner och sätter sig, för det är en fire show som börjar. Exakt, det är en fire show som börjar. Så att vi har ju liksom första parkett. Ja, då vinglar han emellan oss. Och sätter sig bara framför, alltså de bredvid oss. Han sätter sig bara framför dem. Jag bara, gud, han känner inte ens dem. Det är så konstigt. Och så vinglar han upp liksom och går fram till de som håller på med de här brinnande eld och bara can I try typ så här. Och han är så full, han kan knappt liksom snurra på den här. De låter ju honom göra det. Och allt det här hinner hända på typ 2 minuter. Så att först så går han ju tillbaka upp. Ja, han går tillbaka upp till sitt entourage. Då hör ju vi bara, för då kollar vi på showen. Men då hör ju vi bara, Jonas ser att så här, nej, nu är det några balder uppe i baren igen. Är det att han inte får bli serverad eller vad är problemet? För han börjar bråka med typ 3 olika personer. Det är några i personalen och några bara randoms på baren. Och vi bara, vad är det som sker? Till slut blev han ljudslängd. Men det var så mycket som hände under kort tid under den här fire showen. Jag vill lägga till att hans entourage, det var han och en annan kompis och sen var det 2 tjejer. Ja. De spelade också biljard. När jag gick förbi, klockan var kanske 18.
Då står de och spelar biljard och en av tjejerna, du vet, hukar sig över som man gör när man ska spela biljard. Så hon putar lite på rumpan. Då kommer en av de där, bara torrjuckar. Och jag bara, Alltså det är sådär, så jävla äcklig. Jag vill inte se det, liksom, lägg av. Alltså, så att vi var så här, vad har vi hamnat på för ställe? Sen åt vi världens godaste barbecue. Så att vi bara, okej, det var ju inte stället det var fel på, det var ju verkligen han. Och häromdagen så kom ju de och låg vid vårt hotells pool. Vi bara, nej, kroken inkräktar. Ja, herregud, det är roligt med sådana karaktärer alltså. Nu ska vi ta oss ut här. Här är vårt hotell. Nu finns det lite mer space och köra på stranden. Vi är tillbaka på det här stället, Lazy Beach. Jag vet inte vad den här restaurangen heter, men restaurangen på Lazy Beach. Som vi käkade lunch på häromdagen och beställt lite shakes. Det här är vattenmelon lime. Och resten tog mango, lime, banan. Som också är helt sjukt. Oj. Näst sista frullen, nu kör vi. Ja, vi har munkar idag. De här var otroliga sist. Här har vi dagens frulle. Vi har scrambled eggs med lite gräslök och chili. Alltså så gott. Lite färsk frukt, yoghurt med honung, våffla, donut och chokladcroissant. Det här är ju liksom höjdpunkten. Alltså den här chokladcroissanten är faktiskt skitgod. Speciellt när man kör den lite i rosten. Och Jonas blir äggröra fast lite plain. Nyttig frulle. Socker. Ja, men det är semester baby. Ja. Plus att det här är nyttigt. All frukt. Alltså man älskar ju hotellfrulle. Eller hotellbuffé. Sen att den här buffén, alltså det kommer ju från Korongön. Nu är vi på Korong Salwa. Och där var det ännu bättre. Alltså där fick man ju färsk mango. Och ni vet ju hur mycket jag dör för mango. Men det här är fortfarande asbra. Så att vi har hittat ett hack att man ska beställa äggröra och få det färskt. För tar man de stekta äggen så är de kalla. Så att ja, vi har hittat våra hacks för att få liksom bästa av det här. Den är liksom lika stor som din tumme typ. Okej, jag tänker att jag ska visa vårt rum. Så här ser liksom området ut. Så att det var det jag menade med att vi bor i djungeln. Och här är vår altan. Jättemysig. Och sen här är rummet. Med vår stenhårda säng som är alltså det sjukaste. Det känns som att vi sover på en planka. Men jättestort och fint. Och sen badrum. Trevligt. Det är tyvärr jättetråkigt väder nu på förmiddagen. Det var så igår också, så att jag hoppas att det spricker upp. Och här ska vi lägga oss för dagen. Inte tråkigt, eller hur? Banana fritters idag igen. Sticky mango rye. Alltså, vi har bränt oss. Det har liksom varit molnigt idag. Så vi tänkte ju inte... Alltså, vi var inte jätteduktiga på att smörja in oss. Vad fan skedde sista dagen? Så jävla ovärt att bränna sig sista dagen. Ja, nu ska vi gå och fixa oss för kvällen i alla fall. Sista kvällen. Fy fan vad tråkigt. Jag vill inte lämna solen. Jag är verkligen inte redo att åka hem. De här cikadorna är så sjuka. Alltså det låter verkligen som ett larm. Det är helt sjukt. Alltså tycker de inte själva att det låter lite onajs liksom? Det är så roligt för alla har blivit lite köriga i magen. Och jag vill skryta om att jag har den starkaste magen.
Men de mobbar också mig för att jag typ alltid är konstant förstoppad. Så att det är snarare att den här, istället för att jag blivit risig i kistan så har jag bara blivit normal. Och så har alla andra blivit risiga. Så att egentligen har jag påverkat lika mycket, bara att det inte, ja, nej, hänger med. Fine, man kommer till energi. Ja, vi sa det. Det har liksom varit fine hela resan. Fram tills vi kom till just den här Korong Sanloem. Så jag vet inte vad det är vi äter här som gör att alla blir risiga i kistan. Och så varje kväll när vi ska välja vad vi ska äta så sitter alla och bara, fast borde du verkligen ta det där om du har ont i magen? Ja, vet du vad? Låt mig leva. Alltså vi vill alltid välja de här grejerna som vi vet kommer liksom göra, Ja, men alla har ju säkert någon. röra om i kistan. Men man måste också få leva lite. Jättetråkigt att bara äta så här mild mat liksom. Vi har gjort oss i ordning för kvällen. Och Alexander ska visa oss ett korttrick nu. Trollkarlen är i farten. Okej, du ska förutspå vad vi ska dra för kort. Ja. Välj vilken hög nu in. Den. Den stämde ju. Men frågan är om någon av dem stämmer också då. Det får ni kolla då. Nej, det kan inte. Eller? Jo! What? Men hur? Jag fattar ingenting. Hur? Alltså för att du lät ju oss säga stopp. Ja. Har du funderat? Du tänker så det knakar. Jag fattar inte. Alltså oh my god, fattar ni? Det här är det sjukaste. Åh herregud. Till Alexanders försvar så såg han det här tricket på TikTok. Det är inte så att han sitter hemma och dock hade det varit så coolt om du kunde fler trick. Så man bara, du kanske ska öva till det och kunna liksom, vad heter det, imponera på familjemiddagar. Nu är det lite drinkar. Jag tog en passionsfrukt som hette La Passion eller något sånt där. Jonas och Alexander körde på mojito. Ja, varför var den så brun? Och Hanna körde Liché drink. Liché heter det inte. Det är bara för det var så det stavas. Så jag bara, ja, Liché. Litchi. Varför stavas det inte L-I-C-H-I? Vi är tillbaka på vårt favoritställe, Wonders. Här var ju vi första kvällen också. Och då var det var då vi hade den här sjuka kvällen som jag berättade om med kroken. Det var fire show, det var så mycket som hände. Och det sjukaste är att vi tyckte att det har varit den godaste middagen vi har haft under hela resan. Eller liksom under hela, på den här ön. Så att nu var vi så här, sista kvällen, vi kör Wonders. Och sjukt nog då så är det ju fire show ikväll igen. Så att vi är så taggade. Så att det blev absolut en till barbecue, jag ska visa. Red snapper, och alltså den här är så god smak. Det är liksom massa lemongrass, det är så goda smaker. Lite fried rice, lite majs, lite garlic bread, potäter. Ja, och så gör man en egen sås av det här. Det är verkligen en kombinationsgrej, för det har man typ fått på de flesta restaurangerna. Lime och sen salt och peppar. Så squeezar man och blandar liksom till en sås. Jonas körde lite kyckling och kött, vegetable skewers och en till red snapper. Jag har fått en katt i knät, jag vet inte om det syns. Den är så gullig så jag kan faktiskt inte låta bli. Och det är fire show. Det är sån sjuk storm idag. Så att vi kan inte åka på stranden med 13. Utan nu måste vi åka bakvägen. Och det är liksom... Det är rätt väl till. Alltså jag sitter precis på kanten. Det är bagage överallt. Alltså ser ni stormen? Det går inte ens att se. Ser man hur mycket det blåser på Jonas skjorta? Mår du dåligt? Nej, jag kommer spy. Det är så mycket som händer. Jonas spyr. Tackar.
vi kommit fram till pappas lägenhet i stan. Han har ju en lägenhet i Phnom Penh också. Så att mitt i storstan. Vilken ball lägenhet du har också. Vad är det för utsikt? Det är balkong också. Alltså vänta, man ser ingenting. Kolla, wow. Men gud, jag får svindel. Åh herregud. Tjena. Här är master bedroom, eller? Oj, pappa. Och så kan man stå och duscha här. Wow. Shit, vad sjukt. Ja, coolt. Så här ska Alexander och Hanna bo. Här är väl lite kök. Här ska jag och Jonas bo. Jättefint. Jättefint, pappa. Okej, vi ska gå på en båt här nu och det står kul för att Schweiz håller på att förhandla om priset. Då kostar det $5 per person för oss baranger, alltså utlänningar, eller vad säger man? Ja. Turister. Ja. Och för henne så kostar det 5000 real, vad är det? $2? Nej, $1, exakt. Så $5 för oss och $1 för henne. Och sen fick hon gratis. Ja, fick hon gratis till och med? Hon bara såhär, skitsamma, sluta inte ta fram. Ja, gud vad roligt. Hur känns det, baby, att gå på en till båt efter din... tar emot. Men jag tror att det här kommer inte... Var det den värsta båttrippen någonsin, eller? Ja, i modern historia. Men för mig, jag kommer inte ihåg senast jag mådde så dåligt. Alltså det var helt sjukt. Jonas spydde 3 gånger. Nej, ja, jo 3. Ja. Och sen satt han och kallsvettades, eller svettades på riktigt hela resan. Tydligen så är det här en liten boat village, så folk bor på de här båtarna. Jättesjukt. Det är tyvärr för långt ifrån för att ni ska se. Det är liksom deras hem. Oj, nu ska pappa visa. Mr. Thor. Nu är vi inne på ett kambodjanskt apotek. Och de har ju de har ju det här märket, Centella. Så nice. Och det här, Beauty of Joseon, eller vad fan man säger. Det här kan ju verkligen bli en hit och miss. Men nu har Jonas hittat en skräddare här i Kambodja. Så att nu ska vi spontant se upp en kostym. Och vi gick förbi ett annat ställe först som pappas kompis hade tipsat om. Då kostade det från $750 per kostym, och här kostade det 220, och sen så valde vi till finare tyg och sånt, och då kostade det 290. Alltså så stor skillnad. För att det ska bli så spännande. Jonas var så här, fan kommer vi hinna, för att då ska vi alltså ta mått nu, sen ska de börja med den, sen ska vi komma tillbaka vid 3:30 i eftermiddag. Det är alltså om typ 5 timmar. Och sen ska de då ha gjort, alltså då gör vi andra provningen, och sen så kommer de igen då göra klart, och så får pappa hämta. Jättespännande. Där är lilla stället. Nu får vi hålla tummarna hur det blir. Göra en första utkast av en kostym alltså, på typ 3 timmar. Helt sjukt! Du ska sticka iväg och fixa tyg. Tillbaka hos skräddaren, och nu ska vi se hur det går för Jonas plagg här. Det här är så spännande. Jonas provar lite snabbt nu. Alltså förlåt, men att det ens finns ett par färdiga byxor. Hur fan har de hunnit sy det här? Men alltså de är ju riktigt snygga. Nu är det verkligen råmodell. Ja. Vad heter det? Första draftet liksom. Hi Freya! Have you cut your hair? Can I see? Wow! Now you can't do the dance. Almost. You're so cute! Who's he? Dr. Durian! No! Durian! Always with the durian. I smell like durian, I taste like durian. Are you gonna have durian in your bag?
No. No, why? You love durian. You also said durian. You know, I love mango. One, what do you have in this one? Maybe water bottle? Yeah, we can put a water bottle here. Yeah. And then this one we can put snacks here. What kind of snacks do you like? Maybe the pig skin? No, then you're gonna be dirty. Oh, but you can have it in a plastic bag. And then here. Oh, I mean here first. The big one. This is one, and then this is two. This is This three. is 3. This is maybe for This is homework and books. Yeah, and we also have this one too in here too. For maybe coloring books and magazines. And maybe when you're older, you can have computer. Yeah. Yeah. Okay, and Next one. here we can put lunchbox. Yeah, no lunchbox in the big maybe. No. And then here some paper. Oh no, big lunchbox here. Yeah, we can put lunchbox. Perfect. And here we can have pencils maybe. And oh no, Pencils in this one maybe. And who's this? gourmet. Is it Hello Kitty's friend? Mhm. Is it? Oh. Yeah, I have a Hello Kitty. I have a Hello Kitty water bottle. Oh, perfect. 6, 7. 6. In Swedish? 6, 7. 6. 6, 6. 7. You sound like a cow. Like a donkey. Can you say 7 sjösjuka, sjörövare? 7 sjösjuka. Freya, take over. This is Josephine. This is Josephine and this is... Freja! And what, how do you say it in Swedish? Vad heter du? Jag heter Freja. Hur mår du? Jag mår bra. Hur gammal är du? I'm 5 years old. Yeah! I have a new backpack. You crazy girl. Hejdå! Bye. Bye. Bye, friend. Don't forget to call Dr. Durian when you're sick. Hejdå!